Hej, hej! Är du inte törstig? Du dricker glögg? Ja, glögg är gott! Under året har JUF:s verksamheter synts på olika sätt runt om i landet. Här ser vi en tidningsartikel som handlar om Ryftes grönsaker på Gotland. De är en värdfamilj till våra praktikanter, en ganska stor sådan. Förutom den här artikeln så har även publicerats artiklar om hästverksamheten och traktorverksamheten.